Klipp från Tidslinjen podcast. Men om vi ska prata lite grann framtid igen, så ja, finns det ett begrepp som heter SMR, som står för small någonting reactor. Små modulära reaktorer på svenska. Så enkelt var det. Ja. Är det en trend liksom, eller är det någonting som är vettigt att satsa i? Det är en trend. Hur vettigt det är, det ska vi diskutera nu. Men först vill jag utfärda en varning. Därför att ganska olika saker klumpas ihop. Folk menar olika saker med samma begrepp. Så jag ska försöka att dela upp det i två begrepp. Det ena är att man bygger ungefär likadana kärnreaktorer som de vi har idag, fast man helt enkelt bara bygger dem mindre. Inte jättesmå, men mindre av olika skäl. Men det är egentligen samma teknik. Det andra, det är rejält annorlunda teknik. Det kallar vi då för, man har kallat det för generation 4 som försäljningsargument. Man kan kalla det för avancerade modulära reaktorer. Det finns liksom inget bra enhetligt namn för hela, men det är reaktorer med ganska annorlunda teknik. Den sistnämnda gruppen, det är så att säga tekniker för framtiden som inte riktigt är färdiga för att bli arbetshästar för att göra el i stora mängder ännu. Så att om vi nu går tillbaka till de här som egentligen är ungefär som de kärnkraftverk vi har, fast mindre. Då ska man klart för sig att de är ungefär så stora som kärnkraftverken man byggde på 60-talet var. Och den första svenska reaktorn i full skala, Oskarshamn 1, den var när den byggdes på 440 megawatt. Och idag pratar man om kanske 300 megawatt. Så det är ungefär samma storlek som de reaktorer vi byggde på 60- och 70-talet. Och vad är poängen med det då? Vi har ju tidigare sagt att oftast blir det billigare att bygga stort. Ja, och det tror jag också fortfarande att det kommer att vara. Jag är ju både fysiker och företagare. Fysiken i mig älskar små reaktorer. Det är mycket som går att göra enklare i en liten reaktor än i en stor. Medan företagaren i mig konstaterar att ja, skalfördelarna gör nog att det blir billigare att bygga stort. Men skälet till att man diskuterar det här, det är att de verk vi har idag, de är så stora så att man måste bygga väldigt mycket på plats. Och man måste bygga saker i en viss ordning, och då tar det ganska många år. Först ska man gräva en grop i backen och gjuta betong i, och sen ska det brinna klart. Och sen ska man på med armeringsjärn och gjuta mera betong, och så ska det brinna klart. Och sen ställer man dit lite prylar och bygger lite väggar och något tak. Och sen ska det stå och brinna färdigt innan man sen kan bygga nästa sak ovanpå. Så där håller man på. Tanken har varit att om vi bygger grejerna mindre, men inte radikalt mycket mindre, då skulle man kunna separera byggandet av byggnaden och av teknologin. Tänker att man bygger teknologin i ett enda stort paket eller i två, tre stora delar på ett skeppsvarv i förslagsvis USA eller Japan eller Frankrike eller någonting sånt. Och sen bygger man en betongbyggnad i Sverige och så gör man det samtidigt. Då kanske vi kan få ner byggtiden från 5-6-7 år till kanske 3 år. Det vill säga man kan knöka in det på en mandatperiod. Och man får ner räntekostnaderna. Att betala räntan i 3 år innan man börjar på att få el ut som börjar på att börja ticka in pengar är ganska mycket bättre än att det tar 7-8 eller ännu värre 10 eller 15 år. Så att få ner tiderna genom att separera bygget av byggnad och av teknologi, det är egentligen grundtanken i ganska mycket av det hela. Men sen finns det också en visionär grundtanke. Fram tills nu har vi aldrig haft världsstandarder inom kärnkraft. Det har man ju inom flyg. Om ett flygplan är godkänt i USA, då är det godkänt i hela världen. Men bara för att kärnkraftverk är godkänt i USA är det inte godkänt i Sverige. Och om man nu genom att göra en stenhårt standardiserad teknik kan få många länder i världen att säga att ja, den här prylen, den är godkänd i USA, då är den godkänd i Sverige också. Och den är godkänd i Frankrike också, den är godkänd i Storbritannien också. Själva tekniken, men att du sen måste ha ett lokalt tillstånd för hur du anpassar teknik till platsen.
Du behöver mycket kylvatten i en anläggning. Du måste spränga tunnlar för att ta in kallt havsvatten. Det kan du ju inte ha global standard för. Det är olika. Nej. Ja, det är olika på olika platser i Sverige också. Om du gör det i Oskarshamn eller Ringhals så kan du ta samma miljötillstånd ens för det. Va? Men om själva byggnaden och själva reaktorn hade en världsstandard, då skulle ju tillverkaren kunna börja tillverka på löpande band. Då kanske de får beställa på 100 exakt likadana. Och då kan man börja bygga på löpande band inomhus istället för att stå ute i den svenska vintern och hålla på att bygga alltihop. Så det, man har ju alltså drömmar om att få en standardisering. Min kollega Arne Håkansson, han säger att han i det där S-et, små modulära reaktorer, han skulle vilja byta ut små mot standardiserade. Att det är det som är poängen. Om vi kunde bygga standardiserade modulära reaktorer, då skulle vi kunna få ner prislapparna i och med, och vi skulle kunna få bort förseningarna. För om man bygger det hela inomhus och bygger exakt likadana, 100 stycken i serie, Polen köper 20, Frankrike 14, Sverige köpte 18, Storbritannien köpte och så vidare, då får vi bort de här barnsjukdomarna i tillverkningen. Mm. Så, men här har vi en problematik. Det, för att en tillverkare ska kunna sätta upp en serietillverkning så måste de ha rätt många beställningar. Men frågan är, kan man få många beställningar innan man har visat att serietillverkningen funkar? Det är lite grann katt och råtta lek här om hur man får igång det hela. Mm. Den modell jag tror mest på, utan att säga några namn eller så, va? Men den modell jag tror mest på, man håller på att ska bygga den första i Kanada utanför Toronto. Och där har man också skrivit intentionsavtal på att bygga nummer två också. Den är lite grann visa att det här funkar. Och sen har Polen lagt en förbeställning på ett antal sådana, men den är icke-bindande. Och ett antal olika aktörer runt om har också lagt den här typen av avsiktsförklaringar. Det vill säga inte avtal där man lagt pengarna på bordet och inte kan backa ur. Men att man har skrivit ett intentionsavtal att visa att det här funkar så vill vi köpa så här många. Ja, ett så kallat letter of intent är det väl? Ja, i någon mening. Och Sverige finns med i den matchen också. Utan papper, det vill säga Vattenfall har studerat just den modellen som en kandidat till att bygga i Ringhals. Mm-hmm. Och man har också hjälpt Estland. För Estland har väl kanske världens skitigaste elproduktion. De har en slags oljeskiffer som man eldar för att få el. Och det där får ju tyskt brunkål att framstå som miljövänligt i jämförelse. Och därför finns det tankar i Estland på att istället bygga ett par små modulära reaktorer. Estland är så pass lite folk och använder så pass lite el att en storskalig anläggning, det är mycket mer än landet behöver. Det skulle kunna gå att lösa genom export till Litauen och Lettland, men de har inte elnät för det just nu och så. Så ja, här står det och stampar lite grann. Dessa små modulära reaktorer, det kan bli något. Jag har tidigare kallat mig själv för en positiv skeptiker. Det vill säga, jag tycker det är en intressant utveckling. Jag applåderar att man försöker, men jag har samtidigt hissat lite varningsflaggor och sagt att det är risk att det blir ganska dyra kilowattimmar det här.